Dans le ventre comme un chora. Ah, comme nous. La dagra bar, li e bashan. Pilaim, prila, ovesto, adni konga i fel. Kama bena, vi e sena. Va fane min of the shape. Vore min bryl krem. Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trompeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite balt. Jag med tjejer, här händer grejer. Som Cicciolina skulle bli generad av att se. Böj dig framåt, böj dig bakåt. Nej, vad är det här för gymnastik? Vi kör missionären. Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite ballt. Och nu börjar det hända någonting inom mig. Oj. Jag känner igen det. En helt fantastisk grej. För vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite bär.